Där går haren! Haren går! För nummer ett, SM. Och nummer tre, Farida! Det är SM som tar ledningen. Men Farida jobbar på bra på bortre. Men SM har, han har ett klipp i steget som heter duga alltså. SM leder, han drygar ut. Farida jagar på bra därefter. Här kommer SM in på upploppet. SM leder. SM kommer vinna. SM vinner. Two in a row. Två rad. Tvåa blir Farida. Bra jobbat. Loppet är godkänt.